Arctic Philharmonic Orchestra is a unique project. Musicians from north of the Arctic Circle are getting together, making music. We're bringing our culture out to the rest of the world. Vi är ett arktiskt orkester som har den arktiska urkraften i sig. Och vi kommer till att spränga massa gränser. Det är nytt, det är annorledes, det är spänstigt och det har tydliga rötter i det nordnorska lynnet, det nordnorska klimat, de nordnorska naturkrafterna. Norge har förstått att hvis vi ska göra Norge känt i världen så måste vi fortælle den här historien. Det är den historien som är spännande med Norge, vår artiska dimension i dessa nordområden. Och vi har olje, vi har fisk, vi har många spännande ting. Nu har vi alltså också ett orkester som ska spela lika bra som de stora orkester i hela världen. Vi har på så kort tid, ett halvt år, gjort en så enorm succé allerede. Vi har knyttat till oss Christian Lindberg som första dirigent och kunstnerisk rådgivare. Vi har fått toppmusiker med på det projektet här. Och då har vi siktat helt alltså Champions League, alltså verkligen världsklass. Vi har en hornist, Esa Tapani, som har slutat orkester, som har nu är professor i Tyskland. Han har väldigt lust att vara med i det här orkestret här. Vi har fått Bengt Rosengren som har varit med en period och syns det här var så fantastiskt att han anbefalade det till alla sina kollegor. Han har lust att vara med fast som soloist. Vi har planer om internationella turnéer, plateinspelningar. Alltså vi är i en go som är helt enorm. Så det här är något unikt och det är arktisk och det är kul. I think our opening concert with Sibelius' Second Symphony was one of my best moments in my musical career. I've worked with orchestras for 30 years, and very, very seldom have I found so much power and enthusiasm in an orchestra. When an orchestra has this kind of will and power to go forward, I think one can create fantastic atmospheres in concerts. Here to entertain. We want not only to give deepness and tradition, we want to create something fresh, something that goes into the future. For BIS, this is an exciting new opportunity to work with a brand new orchestra, incredibly well supported by its region, its community. The Arctic Philharmonic Orchestra represents a fantastic new opportunity for BIS to pursue its collaboration with one of our leading artists, the conductor and trombonist Christian Lindberg, in his new environment. We're looking forward to a long collaboration with this orchestra and to exploring lots of exciting new repertoire.